Hur tänker du där? Alltså det är sjukt tråkigt att välja någon överhuvudtaget i den här gruppen. För trots att jag är lite sådär en social jävel och gillar att gå upp här på logen och lägga mig och läsa i svampböcker och skit. Så alltså jag tycker jag med alla jättemycket. Oavsett. Ja, fan. Jag ska inte vara blödig. Det går inte, alltså det är inte så mycket mer man kan göra. Vi måste välja någon. Så är det. Så att... det finns ju inget val egentligen. Det är bara det jag har kvar. Right. Jag kan inte välja en tjej, det går fan att vad ska stå där praktiken. Fan, det kommer ändå komma en massa sånt. Mm. Vi kör. Mm. Game time. Mm. Hur känns det för dig, Robin? Känns bra. Jag är mer än redo. Och det här är väl någonting jag har längtat efter en jävla massa veckor nu. Så nu är det bara upp och köra. När Anton sa mitt namn så vart jag ännu mer taggad. Packade grejer. I natt sover ni i kämpasugarna. Vi syns imorgon. Jag är ju en riktigt tävlingsinriktad människa och jag liksom tycker att det har varit lite för dåligt med tävlingen nu senaste. Och vi alla har ju velat ha mer tävlingar. Och menar, det finns liksom inga genvägar här till finalen och förr eller senare kommer jag möta Anton och då är det lika bra att sluta nu.